Hallå! Tjena! Tja. Vad heter du? Simon Johansson. Jag ska sätta igång. Ja, det tycker jag. Vad tycker du köra? Mm. Ja. Vad tycker du köra, vännen? Vilken låt? Nej, men jag tycker bra reaktion. Pillow Talk med Zayn. Ja. Yes. Ja. Då kör vi igång. Climb on board. We go slow in high tempo. Light and dark. Hold me hard and mellow. I seen the pain, seen the pleasure. Nobody but you, buddy but me, buddy but us, buddies together. I love to hold you close tonight and always. I love to wake up next to you. So whip yourself the neighbors. In a place that feels the tears, a place to lose your fears, your reckless behavior. In a place that is so pure, so dirty and long. Been a better day, better day, better day. Fucking and fighting on. It's a paradise and it's a war zone. It's a paradise and it's a war zone. Ah. Det där du. Yeah, yeah, yeah. Det är bra, eller? Och sången är väldigt bra. Tack så jättemycket. Och looken är väldigt bra. Och du är skön. Tack. Och du får ett ja av mig. Tack så jättemycket. Ett stort ja. Givet och allt. Ja. J-A, ja. Och då har du tre ja. Ja! Woo! Tack så jättemycket, tack. Bra. Tack, jag ska bevisa motsatsen. Ja, det låter bra. Grattis. Tack så jättemycket. Lycka till. Ta med den här. Ja. Tack så jättemycket. Ha det bra. Hej, hej. Hej. Vilken jävla glimt i ögonen. Ja, jag heter det. Glow. Ja. Den där ska vi...